Och när jag ser tillbaka på Idol efter en tid så kommer jag göra det med ett leende på läpparna. Och jag kommer uppskatta att jag vågade ställa upp och följa med på den resan. Även om det blev kortare än vad jag hade velat och önskat. I TV400s eftersnack hade vi telefonväkteri. Hallå, hallå! Och så berättade Carolinas pappas jobbakompis barnbarn om vad hon tyckte om att Carolina fick lämna tävlingen. Okej, men nu blickar vi framåt istället, för ikväll har vi fått mycket celebert besök här i studion. The winner of American Idol 2007 is Jordan Sparks! My breath away. Losing you is like living in a world with no air. Oh, I'm here alone and won't leave. My heart won't move, it's incomplete. Wish there was a way that I can make you understand. But hey. Av American Idol 2007, Jordan Sparks, som ni får se mycket mer av senare ikväll. Men nu, Kevin, gör mig stolt. Ja, idag 2009 fortsätter nu!